Herr talman, i över 40 dagar har protesterna i Kurdistan, Balochistan och Iran pågått. Och med risk för sina liv så protesterar nu skolflickor och universitetsstudenter. Arbetare strejkar och Iran är i gungning. Jina Aminis öde har blivit symbolen för den islamistiska diktaturen i Iran. Men hennes öde är också katalysatorn för den protestvåg av miljontals människor som nu manifesterar mot förtrycket i Iran. Statsminister Ulf Kristersson uttryckte i regeringsförklaringen att Iran är en angelägenhet för den här regeringen. Och sanktionsbeslut har ju fattats av EU, men iranska folket behöver stöd här och nu. Utrikesministern har uttryckt här idag att man är beredd att vidta åtgärder tillsammans med sina EU-ministerkollegor. Men min fråga är, kommer utrikesministern på eget bevåg ta egna initiativ för att vara pådrivande för att ge stöd till det iranska folket? Tack. Tack. Utrikesminister Tobias Billström, Moderaterna. Varsågod. Herr talman, tack så mycket för frågan från Lawen Redar. Jag delar fullkomligt upprördheten som många känner när de ser bilderna som kablas ut ifrån Irans städer och gator där människor, fredliga demonstranter, utsätts för det här övervåldet. Och vi tar det på djupaste allvar från regeringens sida. Samtidigt måste det sägas att ensam är inte stark. Det är i ett konstaterat hantering av de här frågorna inom ramen för den europeiska unionen som vi kan lägga tyngd i vågskålen och påverka regimen i Iran. Vi förutser inte heller från regeringens sida något snabbt slut på de hemskheter som vi ser utspelas i Iran och det här övervåldet. Och därför är det viktigt att beväpna sig med det här tålamodet från vår sida i förhållande till att arbeta med den europeiska unionen som ett verktyg kring de här frågorna. Vi måste åstadkomma en långsiktig förändring till det bättre när det gäller situationen för mänskliga rättigheter och demokrati i Iran. Och det gör vi som sagt för bäst i samspel med våra kollegor inom den europeiska unionen och som medlemsstat i EU. Tack för ordet. Tack. Då ber jag Ann-Sofie Alm.